Internationell Saab-träff här i Ljungbyhed. Kan du berätta lite grann om vad händer här under helgen? Här i helgen händer det att här kommer cirka 700 bilar från i princip hela Västeuropa. Utom Italien kan man säga. Annars är det Österrike, Schweiz, Frankrike, Luxemburg, Spanien och så vidare. Ända upp till Sverige så att säga. Och vad hittar ni på här i helgen förutom att förstås titta på bilar och diskutera bilar? Och... Om du vrider på kameran och tittar dit och så ser du en bana som de kommer till att få köra på. Inte tävling utan mest prova på hur det är att köra på en bana helt enkelt. Så där kan allmänheten också få? Nej, det är dessa heldagsbesökarna som kan som får köra på banan då. Under väldigt säkra omständigheter och restriktioner. Ditt eget förhållande till Saab då? Du har ett antal bilar. Jag har ju blivit lite av Saab-fanatiker av, inte med vilje. Första bilen, eller det blev en Saab jag skulle ha. Och lika bra hålla på med Saab i fortsättningen också. Så att, och så har jag på mig ett antal Saabar i en morgons lopp. Saab-fanatiker säger, hur kommer det sig att du fastnade just för Saab? Tillfälligt, jag skulle ha en gammal kombi. Eftersom det var ingen som bevarade kombibilar, det var inte fint. Utan det skulle vara liksom amerikaner eller lyxbilar eller sportbilar. Så en kombi ville jag ha, kulturbevarande. Och då råkade det bli en Saab, det var en tillfällighet alltså. Och på så vis kom jag in inom Saab-området då. Sen är du fast? Ja, så blev det det. Man går med i klubben givetvis. Eftersom det är en gammal, det var en 63 och jag köpte 1995. Och då så måste man ju gå med i en klubb. Man ska köpa, ta på reservdelar och sånt. Ja. Och så gick man med klubben och så åkte man på träffar. Och så startade en lokal klubb här nere i Skåne. Som jag blev ordförande i då. Och då blev mitt namn officiellt och då ringde de och sa, ja men jag har en gammal Saab till sal, vet du vem som vill köpa den? Och så ibland åkte man och tittade på bilen så köpte man den och så trillade det på. Vi står framför en av dina bilar här, kan du berätta någonting om vi tittar lite närmare på den? Ja, just det. En Saab Sonett V468. Svensk såld bil. Lite speciellt så tillvida. De har bara varit i Sverige. De flesta av Sonetterna gick ut i USA. Cirka 10 000 producerades av Sonetterna och något över 300 finns i Sverige idag. Och denna bilen är då i originalskick, inte omlackerad eller så. Det syns i sig på läcken också. Funnits i Skåne alltid. Jag och en andra ägaren gick i familjen men... Pojkarna var mer dataintresserade än bilintresserade så jag fick lov att köpa.